That's a bone, sounds kind of laconic. Shot. Let's go to on the team from Sweden, Henrik Stenson. En ny taktik. En han använt sig av tidigare. Ingen driver nu utan... Bra. Stopp. Så i nedförslutet 125. 127 meter. Väldigt försiktigt. Jag vet inte om man duffar den lite i nedförsläget. Det är lätt gjort. Det är lätt gjort. Han småler lite och en smula åt det hela. Vad det där? Samma avstånd egentligen nästan, men en bättre läge. Markera. Hör du Henrik Stenson, här är jag. Jag heter Phil McNair. Och det... Ja, det är mycket som händer här. Från vänster i alla fall. Men vi ser det här positivt. Som sagt. Ja. Ingen spelare har idag nått ända fram till hål där. Det var ingen dålig putt. Han gör den 10:e birdien på ettan idag.
Och han leder nu. Det är klart att det alltid är bra. Allt blåare från allt gråare. Och andra hålet som är 360 meter spelas ungefär som det första. I samma riktning. Ja, de är faktiskt väldigt lika de där två. Ja. Han spelar ut sig till vänster så långt han kan för att flaggan står på det här hålet uppe till höger istället. Och det konstiga är att, alltså det märkliga är att för några år sedan så kom Jesper Parnevik på första hålet och var i ledning och sen mot Darren Clark och de spelade. Sen försvann, Darren Clark slog en socket ut på andra sidan på tredje och sen såg det ut som Parnevik skulle vilja vinna. Så under tiden så smög Justin Leonard upp och knep det hela. Så vi har varit här förut. Han måste spela den här 150 meter. 150 meter, flaggan står mycket till höger. En bit upp. Han får flyga den här hela vägen. Ett slag, ett steg i taget. Mikkelsen. Ungefär samma avstånd till flaggan. Han vet vad han ska göra. Han är fenomenal. Han är fenomenal på de här slagen. Han är ett geni, han är en trollkarl, han är... Anders, du är där. Ja, vilket slag av Phil Mickelson. Bollen låg väldigt, väldigt tajt och han plockar den helt perfekt från gräset med bra kontakt och fin spin. Och Henrik Stenson sa nog några välvalda ord och låg fint mot Phil. Men nu har Henrik en väldigt bra chans här. Den kommer svänga lite grann från höger till vänster. Det är bra. Lite upp för också. Ja. Det är så där man ska svara upp. Bra, Henrik, det är bra. Du får tänka på oss också. Det har lite med hjärtfrekvens och annat att göra. Ålder, inte minst. 240 meter ut ungefär, lägger upp sig.
en bra bit kort om bäcken så att man inte sätter den i spel. Men det är viktigt att det är på färg. Men han får anvisningar bakifrån. De visar med sina, vad man kan kalla det för paddlar. Ja. En paddel. En sån där som... Eller en skylt. Ja, men de framåt, vet. Vi måste kalla det för någonting. Och så Mikkelsen. Ja, den kommer ut. Flyt måste han vara medveten om. Det har vi redan också fått bekräftat, men det är klart, det är oundvikligt. Åh, jag tror han gillar den här. Henrik Stensson från 158 yards. 140 meter. 140 meter. Och han såg nöjd ut. Han har all anledning. Det finns riskerna här nu. De ligger så bra. Det är öppet på vägen in. Men det finns skuldror, så att säga. Det finns, om man inte passar så noga så kan man rinna av. Rinna ner i en sänka, man kan rinna ifrån flaggan. Det här vet ju Mikkelsen exakt. Ja. Vad du kan jag göra bättre. Det är alltså Phil Mikkelsen och Henrik Stensson som på tredje hålet är lika. 12 under par. De... Han går till 13 under par, den första att nå så långt. Och där, och sen går han ifrån, det är liksom nästan föraktfullt så där. Vänder ryggen till. Nu har jag gjort mitt, nu kan du få göra ditt, jag bryr mig inte om. Han sneglade lite på Mikkelsons caddy där när han gick förbi. Ja. Fick dock ingen respons. Ja, men det är ju så, om det fortsätter så här, det är ju en klassisk match. Det är höger-vänster, det är inga småjabbar, va, utan det är raka käftslag. Nej, kan man säga. Det är match. Så är Henrik Stensson i ledning igen. Och redan efter tre hål har de alltså upp och ner och hit och dit och allting. Det här är ju berg- och dalbana i så fall. Men det är så här det kommer se ut hela dagen, tror jag. Och det var ju också så här det såg ut 1977, inte alls så långt härifrån på Turnberry. Där en Niklas och förmodligen Watson. Bästa duellen. Ja. Ja, han kan spela den här. Det är absolut perfekt.
Ja, just det. Där är, det är Tom Morris, det är Roberto Di Vincenzo. Då var jag med där borta. 67, 40 och några dagar. Perfekt. Absolut perfekt. Där ligger de med bredvid varandra praktiskt taget. Det är perfekt. Är det? Mm. Anders, hur ser de ut de här? Ja, friväg. Förmodligen var han mitt emellan klubbor. Ja. Det var lite för långt för hans längsta järn och så var det lite för kort för att ta fram sin spon. Ja. Och då är det här säkrare. Det är ju... Oh ja. Han vill inte spela sig in bakom grind eller något sånt där. Nu ligger han där på två. Kvar här till flaggan som idag står 20 meter upp, så att säg 200 då till ja. Framkant, och det är väl där någonstans han vill landa den här. Högerkant på TV-tornet där uppe är perfekt. Den är för igel. Det här är bland det bästa jag har sett. Ja. Det är handlöst. Det är... Fiona, alltså den här ön. Ja. Jag tror att det var på Birkdale. Det kan ha varit Birkdale. Stensson. Ja, precis som Mickelsons boll rullade från höger i bild så är det detsamma gäller för Henriks putt. Ja, bra längd. Ja. Och det är för att bli 2-14 under par. Jag undrar hur han känner det. Ska han sänka den här igen och hålla på det här sättet? Ja. Det är så bra. Man kan inte säga något annat. Världsklass. Ja, det är fantastiskt. Och vad ska de andra spelarna tro nu när de börjar på de här stora scoreboard sätter upp de här siffrorna och det bara gasar iväg. Visst. Birdie, par, eagle alltså för Phil. Och det gör saken ju, det blir ju rätt ansträngande för Henrik det där. Men det är så bra, nu är de lika igen. Mm. Och nu är de 7 före Andrew Johnston. Båda är 14, det är alltså 14 under par. Och låt mig påminna, vi har nämnt det några gånger men inte för många. Att senaste gången de här hade en envig så skedde det... En järnia som han slår in lite löst. Lite försiktigt. Åh, vad bra han slår den. Så väl lite spinna fick på denna
Det är det vi har efterfrågat hela veckan, Kricke. De här riktigt lösa slagen. Ja. Att vara så lugn och att våga slå det typet av slaget just i den här situationen är oerhört starkt. Och det här sätter mycket mer press på Henrik än att träffa någon fairway 320 meter bort. Ja. Men nu står han här och måste träffa den här lilla grinen. Valley wedge istället för järnio. Han tar en risk nu att han får för mycket spin helt enkelt, och då kan den spinna ner någon av bunkrarna. Det är ju... Han slog det väldigt lugnt. Ja, han var bra sving. Stopp. Bra slag. Han målde rätt. Andas. Jag vet inte om mitt hjärta klarar av det här, men vi får... Oj, oj. Du får tänka på det du själv sa innan, att det här goda rådet som Sevi gav. Ja. Luften. Du måste hitta andas, någon luft. Andas. Jag ska andas med magen och genom näsan. Vilken bra putt. Jag tror inte jag har sett Henrik putta bättre än detta de här första åtta hålen. Allt det tidigare vi har antytt om hans puttning är glömt. Och det ska vi säga till Torsten. Vi får skriva honom ett brev. Som han skriver till kyrkan, så att jag lämnar, därför jag har inte längre min tro. Men du har rätt i det, att vem det var av er som sa det, nu är det Mikkelsen. Henrik Stensson igen med ett slag över Mikkelsen efter åtta spelade hål. 10 återstår emellertid. Den kommer nog tillbaks med lite vind, gjorde den inte det? Ja. Jo då. Bra. Den ligger bra där. Han kommer att vara tvungen att spela lite. Så Mikkelsen var ju bekymrad, eller var det på? Tolvan. Tolvan. Tolvan var det. Vänster tolvan var han. Jag från har tvungen att slicea andra slaget där. För Mikkelsen går med drive. Ja, det är man säger att den var helt perfekt. Det går inte att placera den där bollen bättre. Nej. Det finns ett engelskt uttryck som man säger när som jag ligger inte helt perfekt, det gör jag inte. Det lät som bra bollkontakt. Ja. Ja, men det här är ju väldigt bra spelat. Lite otur att inte den rullar ut. Ja. Den är med i tid. Men det är ett långt
järn 6 istället för en järn 5. Kunde se att spelarna hade problem att känna vinden här. Man såg att Mickelsons boll flög rakt genom vinden och Hendricks klättrade upp lite grann. Men vilket slag han slår, Phil. Den är ju helt perfekt egentligen. Längst bak så skiljer det 40, 48 meter nästan. Ja. Stensson puttar före Mickelson chippar här. Längst ifrån först. Hoppar för mycket. Stopp. Skuttade hoppar han till den. Då är den lite ojämn grin. Eller också träffar han den inte riktigt. Eller både och. Mm. Eller både och. Oj, vad de stack iväg. Också lite matchspel. Det är också matchspel på hög nivå. Han väljer alltså att putta ut sin putt. Så han slutför sitt hål tidigare. Ja, nu är det psykologi på hög nivå här. Ja, det där var en liten gliring. Ja. Men så skrattar han lite. Det här kan man alltså inte göra om man hade spelat match. Om man inte kom överens med sin motspelare. Jag kan säga att jag har nog aldrig sett ett sånt här scenario tidigare på den här nivån. Nej, senaste gången var 1977. Ja, det stämmer. Det här är ju väldigt, väldigt ovanligt. Och nu är det Stensson som har pressen på sig. Mickelson har haft den två gånger tidigare under ronden och då missade han sina putter. Titta, det finns inte. Det är emot allt på tyngdlagheter. Ja. Den lilla flugan han satsar på. En järnsexa. Gordon. Visst är ni höjd med flaggan och visst är det bra. Men han stod väldigt länge över den där. Och frågan är hur han, om han verkligen kände sig. Han ser ju lättad ut. Så, ja, det var han verkligen. Och det var en anspänning. Men då är det tillbaka till Henrik och man förvånar att han också står. Han står inte en järnsjua. Ja, det är nog, ja, jag skulle nog inte bli förvånad om han slår en järnsjua. Okej. Okay. En hårt dråd järnsjua. Siktar rakt på. Mm. Och han slår en sexa. Och han ser nöjd ut. Den där blicken i de här ögonen.
De är, det är bra. I England. Men det är den... Ja, det är den största... Om, när man ser till omfång så är det den största som jag har sett. Det, och de säger att nästa år blir det på Royal Burke, det blir ännu större. Det blir egentligen den här delen av spelet som de är lite långsamma på, ja. Bägge två. Ja. Och det är här de tar sin tid och möjligtvis därför att de har tappat lite mot framförvarande grupp. Ja. Men alltså de är på klockan med domarna, de är ju klara. De här överdomarna, Rickman, McPhee, McPhee och Paramore, nej, de förstår ju vad det är frågan om. Det har ju också med att de ska flytta publiken och alla andra saker. Och... Ja, gör samma sak igen. Han städar undan sin returputt. Utan att markera den dessutom. Mm. De här brukar han kunna missa. Jag vill inte säga det, men så är det faktiskt. Mm, de går tillbaka med knogreppet. Den är lite kortare puttarna. Tippa på en drygt en kopp bredd utanför höger koppkant. Eller också gör man så där. Och det är, han heter Henrik Stensson, han är från ursprungligen uppifrån Gullbringa. Gullbringa norr om Göteborg. Han lärde sig spela golf och pappan ville att han skulle spela handboll och fotboll, men det blev inte så. Och nu går han här. Och han fyllde år den 5 april, 40. Och han har två barn, Lisa och Kalle. Tre har han gjort, just det. Och sen är han, ja, det går riktigt bra för honom. Och det här är hans kontor så att säga, så det går bra för honom. Stam och Anna Nordqvist. Det är också rätt fascinerande. Det är också rätt fascinerande om man tittar på topp tre just nu med Stensson, Mickelson och Stricker. Är alla tre över 40. Ja. Ja, visst. 40 på Stensson. Mickelson är 46 och Stricker är 49. Och det är just nu när alla blir yngre och yngre och yngre och vi tror att det är den vägen vi ska gå. Nej. Mickelson. 16, par 5 hål. 510 meter. 15 är de på. Perfekt try. Perfekt. Du som alltid säger, Göran, att vi får inte föregå saker och ting nu. Vi ska inte glömma 15 hålet också. Vi måste spela det innan vi spelar 16. Nej, vi måste göra det. Förlåt mig. Men... Det är som att han tappade den lite höger, gjorde inte det? Ja, det verkar så. Ja, det var inte mycket. Nej.
En som också säkert tittar på det här noga är Richard Bailey, som var hans första tränare på Gullbringa, som nu håller till på Öland. Bravo. Och han har, Richard Bailey har filmade honom då när han var ung person. Putten handlar bara om hastighet här för Henrik. Det är också Sonen tittar fram, och normalt sett så brukar ju Henrik spela med glasögon. Ja. Han har mycket känsliga ögon. Ljuskänsliga ögon. Underbar känsla runt grin. Händer knyter näven, plockar upp bollen. Frågan är om Phil Mickelson sa till honom god part. Jag är inte riktigt säker på det. Nej, det gjorde han inte. Jag tror inte Henrik kollade mot Phils håll. Fantastiskt. Nu börjar det betyda något. Det är ingen tunnis. Nej, är det någon som kan sänka sådana här puttar så är det verkligen Phil Mickelson. Han slår en väldigt bra putta. Ja. Och nu är det alltså två slags skillnad. Tre hål kvar. Vad har vi nu? För 16, nu måste vi verkligen börja titta på hur farligt det är och var ligger farorna de sista tre hålen. Vi kommer nu till 16:e som är par 5. 16:e som är par 5 och 510 meter, alltså inom räckhåll. Då chansar man ju lite mera. Sen 16:e. Helt rätt spelat. De har tydligen flyttat fram 10, knappt 20 meter här och det är 260 över vattnet. Så att, ja, vi får se här om... Nej, det är inte värt det. Gareth Lord ser nöjd ut i alla fall, och då är allting bra. Ja, jag tänkte på Mickelson. Ja. Men det är inte värt, det är inte värt att chansa. Meter till grinkant för Mickelson här på 16. Flaggan står bara 14 meter in. Så det krävs en bra träff här, men han når upp. Come on. Han behöll tempot då. Oj, ja, vilket slag. Nej, alltså det var ingenting annat. Jag väntar sig. Nej, det... Så nu är det tillbaks. Nu får han tillbaks det här, Henrik. Kan kontra upp Henrik. Ni minns den här sponen han slog i Dubai? Ja. Något sånt kanske vore... Ja, det är väl rätt så bra läge för den. Vad säger du Henrik? Ja.
Nu läste jag. Ja, det ser nu. Men den är ute i den där tjocka smeten. Aj då. Alltså byts, så byts fördel, nackdel, fördel, fördel, nackdel, nackdel. Alltså byts allting. Nu kan allt direkt kvittas. Väldigt bra spelat. Mycket bra spelat. Pete Cowan har verkligen gjort sitt arbete. Pete är ju här. Ja. Nej, det är det möjligt? Hur är det möjligt? Den var i. Ja, den var i. Men ändå inte. Oj, oj, oj. Ja. Men birdie och han är 17 under. Hur går det, Göran? Alltså det är ju det är ju fråga om sådana saker. Stora golfare som Phil Mickelson nu som slår så här bra puttar i de här pressade lägena. Och Henrik var ju fullt medveten om det hela. Ja. Men det är klart det är ju så att om Henrik sänker sin putt här så är allting mycket soligare. Då är han fortfarande två före. Jo, men han ska vara två före, fattar du? Oj, oj, oj. Ja, det är bra. Han är 19 under par. Och Kricken pratade om att det här var världsklass. Det här är ju historisk klass på det här spelet. Ja, det spelar ingen roll. Du kan jämföra med det. Det är Ingmar Johansson och det är Mora Nisse. Eller det är... Ja, det är 200 meter. Det är... Hoppas han inte har för mycket adrenalin här nu bara. Oj, oj, oj. Vilket fullständigt fenomenalt slag. Det är från 200 meter. Jag tyckte ett tag att han ropade till lite för bollen liksom en vilsen hund sprang åt fel håll. Ja, det var det värsta. Frågan är om vi alla ska sluta spela golf för att det är ingen mening längre. Nej, det är ju det budskapet han skickar till de andra. Men som du sa innan, Phil, han kommer inte att ge upp. Nej. Stoppa. Här, det går ner. Ja. Men vilket fantastiskt lag. Ja. Hur många fantastiska slag har han inte... Ja, du brukar ju... Var vill du ha bollen någonstans? Ja. Kommer landa den på i så att säga motlutet, men precis innan krönet tror jag, så den får ta bort lite fart och så bara hoppa över. Ja, det är fortfarande Mickelsons putt. Ja. Hej Anders. Den där järnfyran, den måste man sen, den får man, han får hänga upp den på väggen sen.
när han pensionerar sig. Men det tar ju ett tag innan han gör det. Men det bekräftar vad egentligen vad vi, ja, det vet vi om inom idrott. Henrik hade ju inte så lätt. Han började ju med talang och alltihopa, men han har haft motgångar. Ordentliga motgångar, och han har kämpat sig igenom, och det är de som gör det. Om det är lugna gatan hela vägen kommer ingen vart, och det är likadant med Mikkelsen. Han är så duktig så att det är... Fantastiskt bra. Nu sa jag det igen, förlåt mig. Men det var utomordentligt mycket, mycket bra. Han har spelat här mästerskapet tidigare, och nu har han klarat kvalgränsen för tredje gången, och så kommer han då trea, kan man säga. Och så är det Henrik Stensson. Det var en bra putter där, bra försök. Ja, det var inte dåligt. Det gick bara inte i. Det var ju precis över, på gränsen över, men det... Ja, då leder han alltså med två. Han ska spela det 18:e hålet. Det är 400. När han passerade så sa jag, congratulations, sa jag. Och då sa han, thank you very much, och allt. Han sa det så artigt, och min... Jag trodde han skulle ha liksom en skäggmörk röst. Men det var ljus, trivsam och glad. Och så är det Henrik Stensson. Utslaget på det sista hålet. Det är rakt fram. Håll lite till vänster om klockan på klugghuset, om du ser den. Kom tillbaks lite. Nej, stanna där nu. Oj. Det är en decimeter från Greg Norman. Tror ni att det var lite adrenalin där, eller? Och det är alltså en spon 280 meter. Han ser inte riktigt, förstår du, eftersom det går ner. Så han ser inte och vet inte att bollen är klar. Samma klubba nu för Mikkelsen. Den är mer mitt i fairway. Ja, perfekt. Ja. Och det skiljer långt mellan de två bollarna. Och var det Peter Thompson som sa... Det här med att göra par på sista hålet för att vinna The Open. Ja, svåraste som finns. Har du tänkt på hur tyst det blir när det är många människor som är tysta? Och här är det nu en rätt stor grupp. På båda sidor, packat. Förresten, vi har en fara kvar. Ja.
så har det här spelet tagit ett stort kliv in i den riktiga med om att göra historia, att skapa historia. Men det är han som gör det, och det är han som ska ha berömmen, det är han som ska ha äran. Och bakom honom så finns det till och med hans sista putt är precis på linjen. Ja, det här spelet med de här två är, det kommer inte någon att glömma sen. Det åker in i alla de här böckerna, rekordböckerna och allting sånt. Men det fina är att eftersom det sker på det här sättet i det stora mästerskapet, som är kanske det äldsta riktiga mästerskapet i världen, i historien, så når det idrotts världens innersta. Det passar i olympiska spel, men det passar överallt. Jaha, är du svensk? Har du träffat Henrik Stenson? Säger de i Turkiet eller någon annanstans som inte. Det här är större. Inte för att han bryr sig egentligen, men den här putten är för att ta rekordet ifrån Tiger Woods. Ja. På lägsta vinnarscore någonsin. Henrik Stenson vinner 20 par. Han står rekord och han har visat oss. Han har bjudit oss faktiskt. Han har bjudit in oss och han och hjälpt av Mickelson till en fantastisk, nej, till en underbar uppvisning. Och jag har inte så mycket att säga nu, för jag har tårar i ögonen. Och jag har väntat länge på det här. 50 år har jag hållit på med det här. Jag trodde aldrig att jag skulle få vara med om det. Och så gör de det. Det är fantastiskt, Göran. 1966 var du ute första gången. Ja. Nu ska vi veta en sak, att du är oerhört uppskattad och du har fått redan nu har du gått upp i himlen och det är jävligt bra, du ska njuta av det. Tack ska du ha. Det kommer jag göra, jag har känt alla som har supportat och hejat på mig både under åren och den här veckan, så att det är fantastiskt. And the champion golfer of the year is Henrik Stenson. Thank you very much. Wow, this will take a little while to sink in. We just finished, so I'm just still a little bit, you know, trying to find my bearings here. I want to firstly thank Phil for a fantastic battle. Seems like in the end it was not going to be anywhere else than between the two of us, and we played some great golf, and obviously delighted to come out on top this time, but thank you very much for a great fight. A lot of people to thank, and I want to thank my wife, my family, my team for all the support and all the hard work to make this possible. I want to thank the fans, the RNA, and my caddy Gareth Lord in particular. And I lost a dear friend on Wednesday morning back in the States with a battle against cancer for a few years, and I feel like he's been with me all week.
who's a keen golfer. Mike, this one's for you. I think we'll leave it like that, and I hope to see you all next year at Birkdale. Thanks for your support and safe travels home.